Så här en dag före hemmamatch, Ljungskile stundar omgång 5. Peter Wibron, dagens träning, hur såg den ut? Jag tycker den såg mycket bra ut. Det känns som att vi är positiva och vi försöker jobba med det som vi har jobbat med hela försäsongen. Vi har den här veckan försökt att inte prata så mycket eller instruera så mycket, utan mer ut och kör och gör det som vi vet att vi kan väldigt bra, både i vårt försvarsspel och anfallsspel. Inte tänka för mycket, utan bara göra det egentligen. Vi ska blicka framåt, men med några dagars distans till det derby som utspelade sig. Vilka bilder tar du med dig som du gärna ser i matchen mot Ljungskile? Nej, jag tycker att vår första halvlek är bra, där vi har ett rätt bra bolltempo, vi har mycket löp och vi kommer fram till en hel del bra lägen. De bilderna ska vi ha med oss. Även med 10 man så tycker jag ändå att vi gör det bra. Sen är ju den matchen väldigt speciell givetvis, med tanke på vad som händer sen. Men vi har rätt många positiva bilder från den matchen och det är ju för oss att bara fortsätta och vara positiva och jobba på helt enkelt. Vi är rätt säkra på att gör vi det så kommer vi också få resultaten med oss. Vad tror vi att vi kan se i matchen mot Ljungskile? Nej, men jag hoppas att vi fortsätter ha ett bra bolltempo, att vi har mycket löp från många spelare, att vi agerar, inte reagerar i situationer. Gör vi det så kommer vi också komma till mycket bra lägen och vi kommer hitta in på våra spelare mer rättvända, och då kommer vi också få ett större hot framåt. Sen givetvis att vi gör det defensiva jobbet bra också, att vi värderar när vi ska göra olika saker. Ibland så kanske man ska skicka bollen upp på läktaren eller 40 meter upp i banan istället för att försöka spela sig ur vissa situationer. Det är väl sånt vi har tagit, ska ta lärdom av i de första 4 matcherna. I övrigt, hur ser statusen ut i truppen? Nej, det ser ju bra ut. Vi har ju ett par avstängda spelare då efter våra röda kort. Vi har Johan Andersson skadad och vi har Elmin Nukic skadad. Annars är ju alla tillgängliga. Så att vi får fundera ett tag till innan hur vi exakt kommer att starta imorgon. Det har varit en oro för att det är kris på Östers målvaktssida. Hur ser du på det? Nej, det ser bra ut. Vi har ju 3 målvakter i gång. Robertino är tillbaka efter skada och är ju med i truppen också. Så att, nej, jag tycker inte det är absolut inte någon kris. Jag tycker vi har 3 riktigt, riktigt bra målvakter. Gårdagen, då var det ingen fotbollsträning på schemat, utan då var det någonting annat. Vad hände? Vi var ute och gjorde ute i Ramkvilla och hade... Vi var ute i Ramkvilla och var uppdelade i lag och gjorde en del samarbetsövningar. Det var mycket lyckat. Mycket skratt och mycket klurigheter och mycket tävlinginstinkt fanns det. Och så som det ska vara. Men vi fick ett avbrott och vi fick göra något annat och komma ihop ännu mer som lag och jobba tillsammans. Så det var ett väldigt lyckat tema igår. Ja. Du nämnde det här med vinnarskallar som kommer fram. Jag såg inte dig i det vinnande laget, Bibel. Nej, men det finns ju vissa lag som kanske inte var helt rumsrena igår heller. Utan man kan inte lita på alla. Det kan vara något fusk här och där, men vårt lag var ju definitivt värda segern, tycker jag. Ja, det kan jag föreställa mig. Vi ber lycka till imorgon. Tack.